Det blåser en vind över jorden vi bor på. Det fladdrar i flaggor vi aldrig har sett. Det händer så mycket i tvn vi glor på. Det föds nya länder så oförberett. Ja, kära publik, det här är alltså en ironisk sång. Ni känner väl igen melodin? Den gamla sovjetiska nationalsången, fast i en mer västerländsk förpackning. Ni vet väl vad ironi är förresten? Vi överdriver alltså någonting som är negativt, så att det blir så positivt så att det blir negativt. Precis som när mamman säger till det lilla barnet som kommer hem skamset efter att ha rullat sig i lera en av de första vårdagarna. Jag hoppas att du är nöjd nu när du har smutsat ner dig så duktigt. Och då tänker det lilla barnet: vad roligt att mamma också tyckte det här var skoj. För barn förstår inte ironi nämligen. Men det gör ju ni, eller hur? Nu ska vi ha mer glamour och lyx och flär. Nu ska vi ha som aldrig tar slut. Nu ska vi bara äta glass. Nu ska vi bara sjunga jazz i smoking precis som det ska se ut. Se. Ja, jag hoppas att ni inte blev alltför upprymda av den här lite jassiga inledningen. Vi får ju inte glömma bort att vi är i Sverige. Och här möter vi ju inte livet i första hand med entusiasm utan organisation. Det kan man se på en av de allra festligaste dagar vi har i Sverige, svenska flaggans dag, nationaldagen, då glädjen skulle stå högt i tak. Men då möter organisationerna upp. På Skansen i Stockholm tågar man med fanor fram till konungen. Det är hembygdsföreningarna, scouterna, lottakåren, hemvärnet, ABF, SMHI, vad ni vill. Man kan se det här på andra tecken också, tv-utbudet till exempel. Alla roliga, festliga, glada tv-program, tv-frågelekar, tv-serier. Det är importer från utlandet. Det enda svenska tv-program som är byggt på en svensk originalidé i tv-utbudet just nu är Trafikmagasin. Var sak på sin plats är ju inget brasilianskt ordspråk direkt.
Man kan se det här på andra tecken också. Dansen till exempel, den svenska folkdansen. Om man jämför den med brasiliansk karnevalssamba inser man snart att Sverige är Brasiliens motsats rent rytmiskt. Det är väl tveksamt om man ens kan kalla den svenska folkdansen för dans överhuvudtaget. Det är väl snarare fråga om en sorts organiserad förflyttning. För att ni därför inte ska känna er allt för vilsna och förvirrade tänkte jag vederbörligen och efter en noga inövad organisation inviga kvällens föreställning. Jag tänkte göra det genom att släppa en ballong. Jag kunde naturligtvis ha släppt flera ballonger, men så roligt ska vi inte ha. Vi får inte glömma bort att Sverige också är måttlighetens förlovade land. Det är här och endast här som vi har kommit fram till att lagom är bäst. I alla andra länder vet man att bäst naturligtvis alltid är bäst. Men i Sverige är lagom bäst. Därför nöjer jag mig med att släppa en ballong så att ni inte blir alltför överväldigade. Jag ställer mig här så alla ser. Jag väntar på att flaggan ska komma fram. Härmed förklarar jag högtidligen och vederbörligen kvällens föreställning för invigd. Jag jobbar i den offentliga sektorn, ni vet, den är förhatliga. Den som kom till en gång när det var fint att förstatliga. Nu när det inte alls är så fint och den offentliga sektorn är pest, då har jag grunnat på varför och vill formulera en protest. Precis som jag skyddar snoppen med kondomen, så skyddar sig samhällstoppen med ekonomen. Det verkar som Carl Bildt har fått för sig att han har rätt, bara för att man är fel i Sovjet. Bildt, Björk och Dinkelspiel, med er vi resa får. Alla i samma bil, tillbaka 100 år. Muren i Berlin kanske blivit en ruin, men bara i praktiken, inte teori. Den står ju där ännu så mörk, mitt mellan öronen på Anders Björk. Men bara för att de har fel i Sovjet betyder väl inte att Anders Björk har rätt. Man blir både björkrädd och mörkrädd och nedtryckt i skog och vilsen i tro och undrar vad som hänt. Vilket argument har man alltid rätt för egen del när det visar sig att andra har fel. Bildt, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, tillbaka 100 år. Bildt, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Underskott och måste därför privatiseras och underkasta marknadsekonomi och på så sätt effektiviseras enligt den urgamla filosofin. Det enda vi begriper och det enda vi förstår är kronorna och örena som inte vi får. Att det finns värden av annan sort, det ska vi alla totalt glömma bort. För nu kommer marknadsekonomi, en frälsning för den som är frisk och fin, en
räddare i nöden med glädje hälsar. En frälsning för den som redan är frälsad. Men den har inte bruk för någon som är sjuk. Och den har inte tyg med någon som är timid. Och den har inte rum för någon som är dum. Och inte marginal för någon är social. Bild, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, tillbaka 100 år. Bild, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, tillbaka 100 år. Visst finns det brister, det inser jag, i den offentliga sektorn idag. Men även om bristerna är stora, så får vi inte förlora tron på principen som ligger till grund. Tänk bara efter en liten stund. Den offentliga serviceprocessen sköts av privata intressen. Vi får ett bolag som tar betalt med sjukvård och skolor och allt socialt. Då uppstår ett litet dilemma. Då finns det en uppenbar risk att man på bolaget stämma inte kan se hur den sjuke blir frisk. Man ser bara summan han kostat, en summa som är en ekonomisk risk. Ända tills den sjuke har postat en summa som är högre när han är frisk. Och ju mindre han kostar, ju mera han postar, ju större blir lönsamheten och den så kallade effektiviteten. Ta upp en applåd för framtidens män, ni som har råd, men inte än. Först när krisen är motad och sjukdomen botad och offentliga sektorn är skrotad och Sverige är på fötter igen. Bild, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, tillbaka 100 år. Bild, Björk och Dinkelspiel, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, alla i samma bil, tillbaka 100 år. Bild, Björk och Dinkelspiel. Välkomna till en sprakande gång av blommeparaden. Den glada tävlingen för alla som har ett blomnamn som förnamn. Skicka in blomman, eller namnet, ditt namn alltså, eller blommans. Det ska vara samma namn givetvis. Ja, du ska heta ett blomnamn alltså, så får du vara med och vinna saker i tv. Eller så kanske du får vara med och vinna saker i tv. Eller så kanske någon annan får vara med och vinna saker i tv. Ja, jag vet inte så noga, men någon får i alla fall vara med. Och framförallt är jag med hela tiden. Och det är det som är det viktiga. Och här ikväll har vi två stycken som är med i allra högsta grad. Det är Dalia Myrén från Vänersborg och Aster Nilsson från Överbyarna. Välkomna, välkomna. Ja, vad jobbar ni med i det civila när ni inte är med i populära tv-program med mig som programledare? Jag är gasexpert. Åh, vad trevligt det låter. Vad gör du, Aster? Jag är också gasexpert. Åh, två gasexperter alltså. Då är det bäst att vi trampar gasen i botten med en gång då, eller hur? Blom-blom-blom-blom-paraden. Vad får jag allt ifrån? Ja, ni kan reglerna. Ja, det är bra, för jag kan och knappt själv. Jag har ju fullt upp med min egen karriär som programledare. Men jag tror att det är så här någonting. Ni har alltså följande saker från början. En slips, ett skyltfönster och en tuggummiautomat. Sen gäller det att samla på sig mer och mer saker. Och den som inga saker samlar på sig får lämna ifrån sig sina saker och gå hem utan saker. Saker är klar, jag vänder mig till dig, Dalia. Rom byggdes inte på en dag, säger jag. Vad säger du? Det gjorde inte Pakistan heller. Ja, det är rätt, du får en pensel. Blom-blom-blom-paraden. Aster, det är du. Ringo Starr jobbade på en tvättfirma innan han började med Beatles. Ja, vad säger du? Herman's Hermits pratar ingen om längre. Nej, det är chansen du allt vill. Var fick du Herman's Hermits ifrån? I'm Henry the Eighth, I am Henry the Eighth, I am, I am. Hette inte de det, de som sjöng där? Jo, det gjorde de. Det är bra, Aster. Men du förlorar i alla fall och blir tvungen att lämna ifrån dig tuggummiautomaten. Men du får en Mercedes för att du sjöng så fint. Dom-dom-dom-dom-paraden. Rätta svaret, vad var det? Dalia? Jajamensan. Ja, det är rätt, Dalia. Du får en djurpark. Dom-dom-dom-dom-paraden. Nästa fråga är din också, Dalia. Kalasbyxor är en sorts byxor man har när man går på kalas, säger jag. Vad säger du? Trodde du, ja. Ja, det är rätt. Det trodde jag faktiskt. Du får langpress. Och nu är det så spännande, så nu vänder jag mig till er båda samtidigt. Och nu gäller det att svara först. Först! Ja, det är rätt, Olja. Du svarade först.
Du har vunnit en ny tävlande. Blom-blom-blom-blom-paraden. Välkommen in, Hibiskus Karlgren från Hedemora. Tack ska du ha, Aste, för god kamp och trevligt sällskap. Du får en jumbojet för besväret. Hej med dig. Blom-blom-blom-blom-paraden. Välkommen Hibiskus. Ja, vad jobbar du med i civila? Lite kort bara, så inte tar för lång tid. Jag är gasexpert. Bra, det har vi redan pratat om, så det vill vi inte prata mer om nu. Vi går direkt in på det väsentliga. Blom-blom-blom-paraden. Hibiskus, du har en slips, ett skyltfönster och en tuggummiautomat. Dahlia är mycket värre. Hon har en djurpark, en ankpress och en pensel också. Du kan byta dina saker mot Dahlias eller gå vidare som ingenting har hänt. Vad säger du? Jag byter mot Dahlias. Det gör du rätt i, för då får du mer saker än henne. Blom-blom-blom-paraden. Jag är ledsen, Dahlia, du var bra, men Hibiskus var värre. Nu får du antingen lämna ifrån dig alla dina saker eller också köpa nya saker dyrt i affären. Vad väljer du? Jag vill ha tillbaka mina saker. Då frågar jag dig, Dahlia Myrén, vill du ha den Hibiskus Karlgren till en äkta mak och älskar min nöd och lust? Säger jag, vad säger du? Ja, det vill jag. Ja, det är du rätt i, för du får tillbaka dina saker, en gubbe på köpet. Dum-dum-dum-dum-paraden. Grattis Hibiskus, du har just gift dig i tv, säger jag, vad säger du? Vad trevligt. Ja, det är rätt, det är trevligt, du har vunnit en promenad. Dum-dum-dum-paraden. Då frågar jag Hibiskus, vill du ha jackpotbilarna, hemliga lådan eller lyckospiralen? Den hemliga lådan. Den kommer här. Dum-dum-dum-paraden. Och vad är det i den Hibiskus? Det är 1 miljard, säger jag, vad säger du? Ja, det är det. Nej, det är en ny tävlande, Krokus Holmberg från Södertälje, välkommen. Dum-dum-dum-paraden. Ja, det får ni krypa ner i lådan istället eftersom du svarade fel, Hibiskus. Det var väl synd, du var ju så nära. Ja, varför tog du inte jackpotbilarna som jag sa? Därför att jag ville ha den hemliga lådan. Redan ovänner, nygifta som ni och allting. Underbart, så ska det vara. Det är lika bra att ni vänjer er med en gång. Blommor och kartonger som plåster på såren. Men ni fick i alla fall gifta i tv och allting. Ja du Krokus, då var det dags. Förresten, vad jobbar du med? Säg det fort, för nu är det bråttom. Jag arbetar som marknadsekonomianalytiker på Riksförsäkringsverkets avdelning för långsiktiga konjunkturprognoser. Och har där specialiserat mig men på... Men herregud, vi har inte hela dagen på oss. Vi hade ju kommit överens om vad du skulle svara. Jag är gasexpert. Exakt, det har vi pratat om hela kvällen, så vi kan gå direkt in på tävlandet. Du har alltså chansen att få blåsa i tombolatutan och gå härifrån ikväll som ägare till ett nytt solsystem. Men först måste vi klara pottfrågan, och klarar du den så får du 10 nya saker en gång i timmen under 4 veckors tid. Och det kan ju du bara drömma om vilka toppensaker det är. Tvål, keps, väderkvarn, byggnadsställning, öppen spis, ett jordbruk, t-shirt, kaffemugg, veckaklocka, frisörutbildning, gatsten, blom-blom-blom-paraden. Ja, du hör ju själv. Vad säger du, Krokus? Du är nervös, säger jag. Vad säger du? Ja, det är jag. Ja, det är rätt, Krokus. Du är nervös. Du har vunnit ett lok. Blom-blom-blom-paraden. Jag tycker vi lägger ner det här programmet och går ut och äter en bit mat istället. Och skicka alla sakerna till Radiohjälpen. Och visa en suddig testbild så folk hittar på något vettigare att syssla med. Än att blänga på idioter i en tv som vinner otroliga mängder skit. Bara genom att vara dumma i huvudet. Du tycker alltså inte om den här sortens program? Nej. Du tycker det är trams? Ja. Men det skiter vi i, förstår du? Blom-blom-blom-paraden. Vi kommer att göra fler och fler sådana här program i alla tiders evighet. Det är bara att vänja sig, Krokus lille. Hej med dig, du förresten, du får en resa till Borås för att du är så sur. Blom-blom-blom-paraden. Och nu avslutar vi blomparaden med ett artistinslag som samtidigt är veckans tittarfråga. Här kommer en kändis helt enkelt. Välkommen in, Staffan Pers. Blom-blom-blom-paraden. Välkommen, välkommen. Ja, du ser ut som du alltid har gjort. Ja. Och du låter likadant också. Ja. Utvecklas du inte alls? Nej. Det är strångt. Vad ska du sjunga? Mitt lilla rugbylag. Varsågod. Jag har suttit på min kammare och tänkt på dig idag. Jag har tänkt så fina tankar och nu har jag ett förslag.
Livet är en rugbymatch så fullt av hugg och slag. Vill du spela i mitt lilla rugbylag? Mitt lilla rugbylag och du mitt lilla rugbylag och jag mitt lilla rugbylag. Mitt lilla rugbylag och du mitt lilla rugbylag och jag mitt lilla rugbylag. Tacklingarna klarar du, tacklingarna klarar jag. Om du bara spelar vill i mitt rugbylag. Mitt lilla rugbylag och du mitt lilla rugbylag och jag mitt lilla rugbylag. Mitt lilla rugbylag och du mitt lilla rugbylag och jag mitt lilla rugbylag. Hej, jag heter Paul och är 45 år. Nu när vintern är slut och våren är här och frugan springer tjejmilen och ungarna är på läger, så tänkte jag att jag skulle köpa mig en badboll. För det fick jag aldrig någon när jag var liten. Fastän jag väldigt gärna ville ha en. Så nu har jag gjort det. Paul har köpt en badboll, en boll speciellt för bad. En badboll har Paul aldrig någonsin haft, så därför är Paul så glad. Hej då! Jag vill slå ett slag för bossanova, för det är en trevlig dans. Hjälp mig alla som har bossagova, så det blir en chans. Låt oss allihop i bossa frossa, utan bossa blir man sjuk. Doktor Astor ordinerar bossa, för den är ju så mjuk. Nej, killar. Åh, herregud. Jag ursäktar mig att jag gör på det här sättet. Det är fruktansvärt oproffsigt av mig att göra det. Jag vet, men jag kan inte fortsätta. Det går inte. Nej, jag kan alltså inte sjunga sån här underbar bossa nova när jag är så sur. Ja, det är säkert att jag susar, jag spricker, tror jag. Jag har haft en sån gräslig upplevelse idag, ni kan inte ana, jag blir inte av med den sitter här. Alltså det var två tiden kanske, så var det då repetition. Ja, och så var väl den klar. Och stod jag där efter och så tittade jag så här på mig själv, sa det, Astor, sa jag. Ja, jag heter det alltså, Astor. Astor Kvarts, ja. Men titta på det, Astor, hur ser du ut, va? Du är ju klädd för show. Det är flera timmar kvar till föreställningen. Kan ju inte gå här inne i hallen och dra. Jag måste komma ut och få luft och näring och allt det där. Ja, tänkte jag då kanske jag måste göra det då. Så jag får gå ut och äta någonting. Måste ha någon näring. Det är riktigt, det är sant. Men vad fan ska jag äta då? Alltså jag kan inte äta en sån här svensk husmanskost och sånt. Alltså det är ju fett. Det sväller upp i buken så här. Det blir gaser och gräsligheter. Det duger inte. Vad ska jag då äta? Vad fan ska jag äta? Något lätt fick det vara. Då kom jag på det. Det lättaste som finns, det är ju franskt. Och det är ju toppen, ni vet, frans, alltså mycket tallrik, lite mat, alltså. Ja. Och tänk på kryddorna, åh, dessa underbara fransmänna, jag är galna, tänk på dem. Tänk bara på det här underbara salvia, va? Smaka på det, salvia, åh, så härligt. Skulle ni prova, alltså, det är toppen för hårväxten bland annat. I alla fall, då, alltså när det här gräsliga inträffar för mig, när jag kommer till den här restaurangen, alltså. Alltså jag kan ju förstå när det kör ihop sig för folk, alltså det kan jag ta. Kan jag faktiskt, men det bara blir så bedust dålig service, det klarar jag inte. Så när han kommer emot mig till slut, den här garsongen, alltså, jag bara ställer mig rakt upp och säger, det ska vara smält smör till skrubban, sa jag, satans citroensvin.
Kanske var kraftigt, jag vet inte. Jag är sån, jag är otroligt naken när det gäller känslor. Jag var skönt att få berätta för dig. Det har faktiskt släppt, Camilla. Det har släppt nu för mig, härligt. Och nu tror jag nog att bossan ska kunna rida mig igen. Åh, bossan gör! Kroppen mör så man rör sig så läst och kopiest graciest. Åh, vad det svänger. Det har blivit dags igen för bossa nova. Jag vill slå ett slag för denna fina dans. Hjälp mig alla nu som har mått bossans gåva. Det svänger ju så skönt om bossa nova. Ursäkta mig, jag bara stretchar lite. Jag köpte alldeles nya skor nämligen. Va? Är de inte underbara? Titta på dem, titta. Så vackert de följer hålfoten. Va? En mycket, mycket tunn sko, förfärligt tunn sko faktiskt. Ett två lager gladpack. Jag stod länge i affären och valde, gjorde jag faktiskt. Jag tycker det är svårt. Jag tycker det är svårt med skor, ja. Men till slut så sa jag, jag tar vita. För jag ville ha en neutral avslutning eftersom jag har så pass stark klädsel i övrigt. Det är faktiskt en steppsko där, kan man inte tro. En steppsko light, som vi säger i branschen. Det var nämligen så jag började. Innan bossan red mig, så att säga. Så var det steppen, det var stepparen från Essen, det var jag det. Ja. Fast det var inte den vanliga steppen, jag tycker den är lite slammig faktiskt. Jag tycker inte om det, jag är så pass mjukt lagd. Så jag valde den här soft steppen istället. Låter väl lite mer som att säga, man trummar med två tops på en plyschpuff. Ja. Bossan ger ett mané som förser kroppen lätt med en ballett. Ingen sätt. Åh, jävel! Det har blivit dags igen för bossa nova. Jag vill slå ett slag för denna fina dans. Hjälp mig alla nu som har fått bossans gåva. Det svänger så skönt om bossa nova. Taxien för bossa feber. Låt den gamla dansen få en renässans. Och låt rytmen rida er i kropp och leder. Så drabbas vi igen av bossa feber. Bossa feber. Bossa, bossa, bossa Hej. Nu är jag med min badboll igen. Nu när våren är här och det är så varmt och skönt ute och gråsuggorna har börjat para sig. Så tänkte jag att jag skulle gå bada och leka lite med min badboll. För det fick jag aldrig göra när jag var liten. Paul har köpt en badboll, en boll speciellt för barn. Badboll har Paul aldrig någonsin haft, så därför är Paul så glad. Hej då! Figura. Hai era dai dai dai. Havaiana ro-
rotazione dei fettuccini. Acne pasta. Tunta, tunta, tunta. Tunta, tunta, tunta.
hokus pokus på er allihopa och tänkte trolla lite för er. Mr. Sublimo var namnet, illusionernas konung, magikernas överman, kinesernas vän. Filiokus, filiokus, vi börjar med ankan i påsen. Här har jag en påse som jag nu ska blåsa upp. Och så smäller jag den och ut ur påsen kommer ankan. Nej, det kom ingen anka. Det är inte så lätt detta. Hokus pokus, var är ankan, Sigrid? Jag vet inte. Nej, simsalabim, simsalabim, då tar vi den svävande damen istället. Utan trådar, utan hjälpmedel, utan vänner och bekanta och deras hjälp eller upphängningsanordningar eller annat. Utan enbart med min inre magiska kraft ska jag nu få min hustru att sväva fritt i luften. Först försätter jag henne i trans och djup hypnos att hon totalt och hämningslöst underkastar sig min vilja. Sov, Sigrid, sov! Sov, Sigrid, sov! Fall bakåt och sväva, Sigrid. Sväva, sväva, sväva. Flyg som ett UFO. Hokus pokus, sväva, Sigrid. Sväva, Sigrid. Sväva, Sigrid. Flyg, flyg. Jag välter, sur. Vad är det? Det går ju inte nu heller. Nej. Simsalabim, det är inte så lätt detta. Då tar vi den turkiska klotsen. Här har jag en klots som jag nu kastar upp i luften. Och så försvinner den. Abrakadabra. Nej, den försvann inte. Det är inte så lätt detta. Hokus pokus, mina damer och herrar, jag provar ett annat trick. Den är tursågade svågen. Jag ska alltså såga min egen svåger i två delar. Hokus pokus, ta in min svåger. Men han är kvar i Lerum. Va? Den andra halvan är i Lödöse. Det är inte så lätt detta. Då tar vi det indiska kossatricket. Här har jag en turban. Abrakadabra. Och titta nu. En ko! Nej. Det är så lätt detta. Då tar vi svalan och silkesmasken. Nej, den egyptiska jordbruksreformen. Nej, den bakåtflygande morotsodlaren. Nej, jag ger upp. Ja, det är lika bra att erkänna. Jag har inte övat tillräckligt. Jag trodde det var lättare detta än vad det var. Och så har jag inte haft tid eller. Jag har ju haft himla mycket annat att göra. Eller hur, Sigrid? Ja, visst, du har ju haft fullt upp hela vintern. Att du skulle hinna med detta också, det var lant för begära. Jag läste en vers om avslutning, så går vi hem sen. Ja, gör det. When a man loves a woman. När en man älskar en kvinna. He can't keep his mind on nothing else. Kan han inte tänka på någonting annat? He'll change the world for the good thing he has found. Han skulle ändra om på jordklotet för det fina han funnit. If she is bad, he can't see it. Om hon ska bada får han inte se på. She can do no wrong. Hon kan inte göra några fel. He turns his back on his best friend if he put her down. Han vänder på ryggen på sin bästa kompis om han ställer ner henne. Tack ska du ha, Sigrid. Tack, Sigrid. Hokus pokus på er allihopa. Jo, jag vill bli bjuden på te. Och det är inget mer med det. Jag vill bara sitta ner och prata och få reda på vem du är. Ja, jag vill bli bjuden på te. Och sedan får vi båda se om vi kanske kunde komma fram till om det är någon större idé att vi träffas än en gång och gör stor affär av det. Eller om vi nöjer oss med en slät kopp te. Men jag vill bli bjuden på te. Om du kan nöja dig med det. Många andra vill så mycket annat, men jag vill bli bjuden på te. We'll be right back.
träffas än en gång och göra stor affär av det? Eller ska vi nöja oss med en slät kopp te? Men jag vill bli bjuden på te om du kan nöja dig med det. Många andra vill så mycket annat, men jag vill bli bjuden på. Det har blivit dags för dagens horoskop. Låt oss börja med väduren. Ni känner er trött men ändå in i en pigg period. Akta er noga för oxar, kräftor, skorpioner och spindlar och flugor och annat äckligt. När det gäller kärlek, när ni är mest lämpad för kontakter med stenbocken. Men ni träffar istället en oxe som visar sig vara en buffel. För tvillingarna ser det ännu mörkare ut på kärleksfronten kan jag minna. Men ni som är tvillingar kan ju alltid älska med varandra. Och det är mer än man kan säga en jungfrun. För att inte tala om kräftan ska vi nu tala om skorpionen istället. Ni har lite otur i början av perioden och blir av med alla era pengar. Ni får sparken från jobbet, ert hus brinner upp, brandförsäkringen har gått ut. Er partner bedrar er, era barn talar inte till er, er hund biter er. Ni har armsvett, dålig andedräkt, övervikt och mjäll. Och krockar med en ångvält, kastas ur bilen och får ett piano i huvudet, en moped i ryggen, ett cykelstyr i magen och fastnar i slut i en hiss. Men annars är det bra. Vågen! Ni känner er dum. Och det finns ju anledning till. Ni tappar nämligen huvudet i början av perioden. Men det gör ju inget eftersom ni ändå aldrig haft dem. I övrigt så finns det väl ingenting att tappa med den hakan, men det har jag ju aldrig hört någon göra. Så misströsta inte, det lyser alltid en sol bakom molnens gråa tappar. Lyckofärg svart. Lyckotal en kvart. Lyckorna, där har jag varit. Lyckosting, nejs, hej svejs. Bröder och systrar, vår värld är så ful. Sant, broder, sant. Bröder och systrar, vår värld är så ful. Sant, broder, sant. Bröder och systrar, beror det på oss? Beror det på oss? Nej, broder, nej. Himmelen har skänkt oss alibi. Himmelen har skänkt oss alibi. Himmelen har skänkt oss alibi. Kryllar av problem av alla slag. Vi har alibi.
lastas, vi har alibi. Vi ska icke lastas, vi har alibi. Vi ska icke lastas, vi har alibi. Herregud, när du ser att världen inte är så särskilt skön, vänder du blott ryggen till och ber en liten bön. Då tvättas rent ditt samvete och hängs på ständigt torg, och du blir ren och lätt som var du gjord av korg. Himmelen har skänkt oss alibi. Himmelen har skänkt oss alibi. Himmelen har skänkt oss alibi. Bror, vill du bli frälst? Ja, pass rimle när som helst. Svara då på frågan som jag har. Ja, pass rimle, du ska få svar. Vad kan vi göra när världen står i brand? Vad kan vi göra när världen står i brand? Vad kan vi göra när världen står i brand? Vad kan vi göra när världen står i brand? Jo, vi kan blunda och gömma huvudet i sand. Vi har alibi. Vi har alibi. Ja, vi kan blunda och gömma huvudet i sand, för himmelen har skänkt oss alibi. Ja, vi kan blunda och gömma huvudet i sand, för vi har alibi. Ja, vi har alibi. Ja, vi kan blunda och gömma huvudet i sand, för himmelen har skänkt oss alibi. Ja, vi kan blunda och gömma huvudet i sand. Jag tittade in för jag såg att det lyste. Ja, man ser ju bättre när det lyser. Så därför gjorde jag det. Vad härligt det är nu ute. Och vad vänliga och fina alla människor blir när det våras så här. Jag var ute här och promenerade i eftermiddags i omgivningen här, och då mötte jag en sån sympatisk och trevlig gentleman som stannade framför mig, och så sa han så vänligt: ska jag hjälpa farbror med fåtöljen? Ja, det har jag aldrig varit med om för. Så han var med mig flera timmar och bar omkring där. Ja, det var väldigt praktiskt. Ja, nej, det är härlig tid våren. Underbart. Solen skiner, fåglarna spelar cittra. Det är så skönt. Ja, jag blir så tagen. Jag läste en sån fin vårdikt som jag tänkte jag skulle få läsa för er. Jag läste den hos doktorn när jag var där för 8 år sedan. Jag kommer ihåg den. Det var en gammal tidning från 1936. De har ju inte råd att ha nya tidningar hos doktorn. Inte min doktor i alla fall. Jag vet inte vad han gör av pengarna. Men tidningarna är gamla och fina. Men det är roligt att läsa dem ändå. Det var så fin. Den heter Fortplanteringen, den här dikten. Ja, det var en väldigt liten där påpasslig fin vårddikt. Den var så här: med spade hacka kratta lök, springer fadern ur sitt kök. Ut i trädgården springer han, lägger krattan där han kan, gräver upp en prydlig grop, stor liksom ett plommonstop, lägger där i löken sin, gräver över och går in. Ja.
Härligt rim och rytm och takt och ton här. Och varje rad slutar på samma ställe, det är så skönt. Som de andra alltså. Jag tycker om symmetri när det är liksom i ordning och reda, det är härligt. Ja. Jag brukar skriva såna här julklappsverser på julklapparna. Jag är väldigt stor lycka med det i bekantskapsresan hemma. Jag hade en sån fenomenalt fin sån julklappsvers i julas. Den var så här: Jesus låg i stallets krubba, här får du en bandyklubba. Ja. Och så var det ingen bandyklubba. Det var en hjälm. Oh, det var så roligt, alla var så förvirrade. Ja, det var så roligt. Och de sa det, och det var så, ja, jag var väldigt lyckat alltsammans. Det är mycket som är roligt. Jag tycker om teater också, väldigt förtjust i teater. Jag spelade teater i min ungdom. Jo då, jag var med i en liten cirkel som ABF hade hand om. Ja, det var en liten, väldigt liten cirkel, det var en halvcirkel kan man. Ja. Det var några ungdomar där och så var det jag då. Ja, jag var ju också ungdom förstås. Förstår ni? Ja. Jo, det var innan jag blev könsmogen, tror jag. Ja. Jag kommer ihåg det, för jag vet att jag tänkte då att jag skulle haft glädje av att vara könsmogen. Ja, ja. Men nu var jag inte det. Hon fick det bra på annat håll. Jo då. Så var det med det. Men vi hade väldigt trevligt där på det här teatersällskapet. Vi spelade bland annat en sån fantastiskt intressant pjäs där för oss ungdomar. Det var en historisk pjäs som började på 1100-talet och galopperade genom alla seklar ända fram till nu. Ja, fast det var ju då. Ja, det förstår ni, kunde inte fortsätta ända fram till nu. Då hade jag ju fått komma in senare. Jo, så hade det absolut blivit. Jo då. Och om den hade fortsatt ända fram till nu, fast då... Om ni förstår vad jag menar. Alltså nu, fast då alltså. Då hade det ju blivit science fiction. Och det visste inte vi vad det var. Då alltså. Så vi slutade medan vi visste vad vi höll på med, kan man säga. Det är det många som skulle göra. Ja, men det gjorde vi alltså. Men det gjorde vi framsynta som vi var, ungdomar där. Ja, det var väldigt trevlig pjäs. Den hette Ska vi dela ett äpple, Wilhelm Tell? Ja, ni känner till Wilhelm Tell, va? Ni vet, vad han som hade ett armborst. Ja, det betyder ju inte då att han hade hår under bara en arm. Nej, så var det inte med honom alls. Han hade hår under båda armarna, jojomensan. Nej, det här armborst som han hade, det var ett vapen som de använde där i striderna på 1100-talet. Ja, det kunde ju det där andra vara också. Om man tänker efter, ett vapen. Man kommer ut där på slagfältet på 1100-talet, så visar man ena armen så här. Och så visar man andra, så har man inget hår där. Då blir fienden konfys och måste springa hem och slå i böckerna och se vad är det för Pelle Jönsson vi möter idag. Enarmhårad fiende, det har vi aldrig mött förut. Hur gör man med dem? Det blir en väldigt avancerad form av psykologisk krigföring, kan man säga där. Men det kanske inte var så bekant på 1100-talet med den sortens krigföring. Nej. Ja, i alla fall så var det Wilhelm Tell vi pratade om. Just det, ni kommer ihåg historien. Han hade ju sån otur med sin son. Sonen hade ju fått en utväxt på huvudet, om ni minns. Där du växte upp ett äpple på huvudet på pojken. Hemskt konstig historia där. Förmodligen hade nog inte pappa Wilhelm varit riktigt uppmärksam vid sexualundervisningen i skolan. Så han hade kanske ympat sin fru istället. Ja. Det är fullt möjligt faktiskt. Det kan ju hända att de hade det på schemat. Ymping. Ja, så han hade missförstått det där på något vis. I alla fall så bestämde han sig till slut för hur han skulle få bort det här. För det var väldigt obehagligt för pojken att gå omkring med det där äpplet. Så att pappan bestämde sig för att jag skjuter bort det med mitt armborst, sa han. Och så, de hade ju inga kirurger att springa till på den tiden. Och det tog vi fasta på i våra lilla pjäs. Så vi ställde upp pappan på ena sidan scenen och så sonen bakom ett träd på den andra. Ja, framför trädet. Annars såg han ju inte pojken. Ja. Ja, det var några föreställningar vi ställde bakom trädet, men då var det ingen som såg honom. Så...
Men han ställde dem framför träd och så pappan där, och så medan han siktade så var det olidligt spännande där. Publiken satt och höll i bänken och svettades nästan. Ja, det var obehagligt. Och precis när det var som mest spännande så kommer jag in som Hannibal över Alperna på en elefant som jag hade byggt av ett gammalt akvarium som var så här stort. Så jag hällt tapetklister på och hällt ut en dammsugspåse över, så var ludd över alltihop. Och sen dammsugarslang som snabel, och så hade jag min lilla bror som heter Stellan och gick där inne alldeles ihopvikt och galopperade fram. Och så sjöng jag elefantsången när var så här: Jumbo hade fått sin gylf krympt i tvätt, Lisa frågade, vill du låna en pincett? Ja, det vill jag, sa Jumbo. Så var det sång. Ja. Ja, det var så dum. Oj, oj, oj. Vålala. Jag brukar göra så här någon gång då och då för att huvudet ska hamna i mitten. Ja, det är en liten träningsövning som jag har. Mm, så, tack för det. Ja, ja. Nu ska vi gå vidare här, och nu är jag så glad att jag ska få dela en härlig musikupplevelse med. Jag har inte kunnat motstå frestelsen att ta med en liten grupp hemifrån kvarteret hit. Ja, vi har en liten samfällighetsförening där jag bor, och de har uppträtt på våra årsfester, och det är så förtjusande, trevliga, sympatiska människor, och de utövar musik på ett alldeles fantastiskt sätt. Och de är både trevliga och musikaliska, och det är ju nästan aldrig det går att kombinera. Så nu har jag tagit hit dem här ikväll, och här kommer de, den genomsympatiska sånggruppen Nej Gunnar! Visst faller regn på varje man, men jag drabbas jämt av orkan. Visst faller tåren tungt ibland, men jag har en öppen kran. Hos vissa bor och gror kärleken, men tänker jag på dig så börjar kulingen. Visst faller regn så långt man minns, och jämt på den plats där jag finns. Visst faller regn på kort och lång, på gula och vita och svarta och grå. Visst faller tåren tungt någon gång, men varför ha kranen på? Du har en tro att du är unik, men bakom molnets tappar finns solsken i kubik. Into each and every life, a little rain has got to fall. But too much of that stuff has fallen into mine. And into each heart, some tears gotta fall. But I know that one day that sun is bound to shine. Yes, sir! Hos vissa bor och gror kärleken, för Amors barometer har helt riktigt in igen. Visst faller regn på dräng och prins, men aldrig där kärleken.
Ja, det är så trevligt så hälften hade varit för mycket bara det. Ja, jag sitter här och funderar. Hade inte ni en genomsympatisk och trivsam kvinnlig solist? Jo visst, Allan, hon kommer här. Till Västerås, för där bor en bekant till mig. Jag har nyckeln och hans adress och det är helt okej. Han är 42 som jag, han är välklädd och kammarvåg. Och han bad mig så sent som igår att ta första bästa tåg. Jag har nog haft ut på resor för, men backat ur. Så nu är det ett krav att min resa blir av. Jag ska resa till Västerås, för där bor en bekant som gav mig biljett och adress. Och nu ska resan nog bli av. Hon ska resa till Västerås, för där bor en bekant hon har. Hon har nyckel och hans adress, så saken är nog klar. Trio, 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 trio. Han är 42 som hon, kommer klädd noga med sitt hår. Hon ska ta första bästa tåg, föreslog artist igår. Hon har var nog det finaste jag har hört i hela mitt liv. Härligt. Spricker ut falskt men ändå rent. Jag vet inte hur de gör. Ja, nu ser jag det är många barn här som sitter och undrar, blir det ingenting för oss? Det har ju varit väldigt allvarlig underhållning, väldigt moget, syftande, seriös underhållning hela tiden. Inte så barnslig uppsluppen som många kanske har hoppat, och vi är ledsna för det. Men vi blir ju också äldre hela tiden. Ja, jag ser här sitter en liten flicka och skruvar på sig, sitter en pojke med skägg. Ja. Det växer i värmen hela tiden. Jo då, vi har tagit fram det allra finaste vi vet för de små. Här kommer han. Hå hej med farbror Frej! Hå hej med farbror Frej! Hej alla barn i mina barnprogram! Titta nu här, varför får Frej ta fram ett litet finger och nu ska ni höra vad man med ett litet finger kan göra. Stick det i näsan och skoj i skål, så har vi gjort oss ett mellanmål. Nej, man ska inte ta ut steken innan den är färdig. Som det är så sant som det är sagt. Vi tar en farbror Frej till. Ja. Hå, hej med farbror Frej. Hej alla barn i mina barnprogram. Titta nu här, vad farbror Frej tar fram en korv och ett snöre. Och nu ska ni höra vad med korvar och snöre kan göra. Snurra på korven och titta så käckt, så har vi gjort oss en egen fläkt. Ja, det skulle man vilja se in i den hjärnan.
Oj, det är nog bara det ena och det andra. Ja, nu måste vi börja förbereda avslutningen. Orkestern går ut och förbereder, så det ska jag också göra. Men innan dess så vill jag bara, för att det har varit så fantastiskt trevligt här ikväll, så skulle jag bara vilja göra en liten sak. Jag skulle vilja ta ett kort på er allihop. Som minne. Jag har fått en ny fin kamera här. Jag tänkte jag skulle få prova den. Och så det, jag ställer mig här i mitten så kommer alla med. Det är sån här vidvinklat objektiv. Så man kan fotografera sig själv i rumpan. Det gjorde jag. Jag trodde det var en fruktkorg. Nej, det får sitta still. Annars blir det suddigt, sa fotofarbrorn. Ska vi se, så ska vi organisera. Ska ni vara så glada. Ni ska säga ost. Ska vi se här. Ska jag säga alla på en. Nej, jag har en före. Ja. Och det kommer ut med en gång här. Det är sån här polaroid. Framkallar innan man har tagit kortet. Otroligt effektivt. Inte som det var förr när man fick gå till fotoaffären och så var det inte färdigt. Och fick man gå tillbaka nästa vecka så var det inte färdigt. Och så fick man komma tillbaka nästa vecka så var det inte färdigt då heller. Och så kom man tillbaka var det inget bra. Men här gör det ingenting, för att här ser man med en gång om det blir bra. Det blir inte bättre för att det går fortare, menar jag. Så det här är ju taget redan, men man kan ta ett nytt kort och då kan det bli bra. Det är så de har tänkt. Ja, det kommer ni allihopa. Alla kom med. Vad fint. Då lägger jag där till albumet. Och då ska jag bara samla mig inför avrundningen här. Vi ska försöka sluta som vi började med nationalsång. Det är det pampigaste man kan tänka sig. Vi har tagit fram den finaste vi visste, nämligen den fulländade hymnen för hela jorden. Älska dig själv och din näsa. Törreland, hej av ett träd. Du trotningshotade arter. Törreland, sprid nu din säd. Sök dig till OS som stader. Mejsa en fena av.
tack så hemskt mycket. Jag var uppe och hämtade min ballong. Ja. Det är så här nämligen att det är inte riktigt slut än, fast det ser ut som det är slut. Vi har nämligen en liten bit kvar, men vi var tvungna att lägga finalen här, för det här var det enda stället där alla var så snyggt klädda tillsammans. Så att vi tänkte faktiskt fortsätta en liten stund till, bara en liten kort stund. Och för det ändamålet behöver vi få in orkestern igen, så här kommer de, den ofattbara orkestern! Stora stan, Borås, Borås. Ja, jag vill vakna upp i stan som aldrig sover. Där blir jag kung för en kväll. Kvällen är min, min är den kväll när jag gör vad jag vill. På Broadways restaurant. Sang. Se på mig, jag är trött, jag är slut, jag är trött. Sang. Se på mig, jag dör som en syn, jag är trött. Se på mig, jag är trött som en sång som är blött, jag är trött. Får jag sova lite? Nej! Får jag sova? Som blir jag pigg, nej! Pappa, jag vill ha en italienare! Uppe på pizza och pasta. Jag vet man strax att det blivit dags för jäkla massa sport. Ja, det blir fotboll och curling och bandy och golf och stav och häck. Bara sport, bara massor utan sport. Ja, det är bollar, klubbor, häckar, puckar, släcker, spjut och straff. Oj,
oj, bo, släpp min sko. De berättar hur det går och står och gör så känns. Och ränns och känns och spänns och vänns. Och sparkas och bökas och stångas och stökas. Och kämpas av varandra på äng och det är loppar och drägar och stötar och nickar och servar i ned och ut. Usch, björn, släpp mitt kön. Och överallt springer de och springer de och kämpar de och kämpar de. Och hoppar de och hoppar de och stoppar de och stoppar de. Och toppar de och toppar de och tappar de och tappar de. Hit och dit med flit och sen sätter de dit en pärla. Sen sätter de sig i gräset. Sen sätter de nytt fantastiskt rekord. Bollen till pucken, till pucken, till klubba, klubba, till icing, icing, till isen och isen, till hästen och hästen, till råttan på repen och repen, grisen och grisen gör det strut. Hej! Under en filt i Madrid ligger en flicka på glid. Tittar på mannen bredvid. Under en filt i Madrid, framför en stolpe i Bonn, sitter det nu inte någon. Endast en tom lagaron, framför en stolpe i Bonn. På en bordell i Borås smörjer en herre sitt krås. Bakom ett skjul i Tashkent, där står ett fönster på glänt. Under ett lakan i Prag, där ligger en kvinna och jag. Sängen är full av resor, sången jag sjunger är svår. Omöjlig att komma ut. Sjunga mig stund. Tonerna trängs i min gung. Sätt mig på tåget till Rom. Låt mig få sluta min tid under en filt i Madrid. En sak ska ni ha klart för er. Jag har prövat nästan allt som finns att pröva på. Kampa, hyra båtar, paddla, cykla eller gå. Jag har semestrat på de allra konstigaste sätt. Och äntligen jag funnit hur man ska semestra rätt. Man ska ha husvagn, så är semestern redan klar. Man ska ha husvagn. Det har jag sett att alla. Man ska ha husvagn och stuva in familjer i. Man ska ha husvagn för då blir man fri. I många år så var vi inte särskilt beresta. Vi hade varit i Askersund och Pressbyrån i Gnesta. Men så en dag sa jag till frugan vänligt men bestämt. Vi skaffar oss ett hus som går på jul och därmed jämt. Man ska ha husvagn med kylskåp, tv, dusch och spis. Man ska ha husvagn, det blir som hemma på något vis. Man ska ha husvagn och köra runt och stanna till. Man ska ha husvagn, tänk vad man får se. 5 minuter Falsterbo och 5 minuter Koster. 5 minuter Flenö och 5 minuter Kloster. 5 minuter Örebro och 5 minuter Fjäll. 5 minuter Strandspett, Europavägsmotell. Man ska ha husvagn, så blir semestern ingen flock. Man ska ha husvagn och göra lagom många stopp. Man ska ha husvagn, så att man vet hur allt ska bli. Man ska ha husvagn, för då blir man trygg och låst och fri. Jag vill ha en sin fast jag vill ha en sin där jag kommer mera mig. Jag vill ha en sin fast jag vill ha en sin när du gör det nu av mig. Jag vill ha en sin fast jag vill ha en sin där jag kommer mera mig. Jag vill ha en
sin, kanske jag vill ha sin. För då ska jag spela så fingrarna kräks. Då ska jag spela så grannarna bräks. Om jag får en sin, kanske jag får en sin. När jag kommer lura mig. Jag vill ha en sin, kanske jag vill ha en sin. Jag vill ha en sin, kanske jag vill ha en sin. Jag vill ha en synt. Passan, när jag går vid mera mig. När jag går vid mera mig. Tack så förfärligt, Britta. Jag hade bara vägarna förbi. Ja, det är nämligen en sak jag tänkte passa på att fråga här. Är det någon som har sett till en vit Opel? Alltså... Rogers Mack. Roger lagar motorblock.